Vi hade hoppats på en sammanfattning, men följetongen, den fortsätter. Vi tar den viktigaste nyheten först, och det är att Asus har sagt att de kommer med en firmware-uppdatering till den här skärmen. Och den firmware-uppdateringen ska då lösa problemet med att bilden blir för mörk när du kör YCBCL-signal. Vilket då är problemet som hindrar oss från att köra 144 Hz till att börja med. Och som också hindrar oss från att köra egentligen HDR i någonting mer än 98 Hz. Och det har vi gått igenom tidigare omgångar, förklarat i detalj. Vad vi hoppas på nu att det här kommer lösas inom ett par veckor. Och då får vi också chansen att faktiskt återkomma mer detaljerat med en slutsats kring skärmen. Nytillverkade skärmar kommer med firmware-uppdateringen från början. Och skulle man då råka ha en befintlig sån här PG27UQ så kommer det också komma en uppdatering som du själv kan göra. Och det är nästan lite så här, wow, en skärm du kan uppdatera själv. Faktiskt sett ett exempel på det tidigare, och det var Samsung-skärmen vi testade förut. För annars är det någonting konstigt med skärmtillverkningen att man håller sig kvar på, jag vet inte vad, men firmware-uppdateringar har tidigare krävt att du skickat in skärmen till service. Förhoppningsvis är detta tack vare att vi har en sån här modul i skärmen, alltså en G-Sync-modul som i grund och botten bygger på ett FPGA samt då en liten gnidig fläkt kanske. Fläkten har du frågats om, och fläkten är precis här. Den är en bit från örat. Den hörs alltså i ett tyst rum. Jag hör den inte på kontoret, därför att då är det så mycket smådjur runt omkring som dränker fläkten. Men just nu så hör jag fläkten, och datorn som står under mig här någonstans. Det syns inte i bild, men datorn under mig och den här fläkten, då låter ungefär lika mycket. Så har du en väldigt tyst dator kommer fläkten störa. Och det kan förstås vara en nackdel som är värd att tänka på. Har ett jättetyst rum så kommer du märka av den här fläkten. Nu har ju Nvidia kört med den här typen av lösning ganska länge med G-Sync. Och en förklaring är att Nvidia själva säger att de skräddarsyr modulen utifrån varje enskild panels förutsättningar att faktiskt lyckas med den uppgiften. Och en LCD-panel av det slaget är ju en väldigt analog best. Det handlar om att styra kristallerna på precisionsnivå ganska många gånger i sekunden. Då får de verkligen vidare sig exakt. Och den här precisionen, den här tajmingen för att styra den här liksom analoga vridningen hos kristallerna hänger ju på vilken frekvens du driver skärmen i. Och kör de additiv frekvens så kommer ju det variera. Så att det sitter en sån här krets i som går att programmera som är ganska dyr. Det kan ha sina fördelar trots allt. Och en av de fördelarna kan också vara att det faktiskt kommer bli så att vi kan uppdatera den här skärmen kanske lite mer än normalt väntas av en skärm. Så någonstans måste någon annan göra en modul. Och den modulen kommer inte vara gratis. Utan det kommer fortfarande vara en ganska dyr skärm. Om vi räknar med alla typer av funktioner som den här skärmen faktiskt har. Så enda sättet att få ner kostnaden och göra en enklare, billigare variant av den här typen av skärm, det är att faktiskt också börja skära bort sådana saker som local dimmingen, den här alldeles nästan perfekta HDR-återgivningen som jag kommit upp mer om. Det kommer vara att tappa andra typer av egenskaper. Och att lägga till HDR och funktionaliteten med local dimmingen till en befintlig panelteknik, som till exempel dagens premiumskärm och 25-60-14-40 paneler, det skulle innebära att det blir ganska dyra apparater med alla de här funktionerna. Så ha en så hög förhoppning om att det kommer komma skärmar som blir så fantastiskt mycket billigare än där. För då måste någonstans skära ner på mycket mer än bara en modul och någon form av custom chip. Och någonstans på vägen så måste man ju tänka på att de skärmar vi sitter med idag i grund och botten är samma skärmar som det har varit i alla år. Det är bara att de har haft 20 år på sig att öka frekvenserna, ta bort eftersläpning lite grann, lite bättre tryckningsvinklar, lite annan tillverkning, lite lägre priser. Och i 20 års tid så ackumulerar det. Men grund och botten, skärmen, basgaming-skärmen du köper idag för ett par tusen lappar är ju fortfarande någonting från sekelskiftet. Bara lite bättre år för år. Det finns ett, och till och med kanske två, stora problem med just DSC. Och det första är att det är inte säkert det funkar så väl med just spel och 144 Hz. För tittar man på premisserna för hur det har tagits fram,
stå på Wikipedia, så handlar det ganska mycket om stillbilder och video i 60 Hz samt och sådana saker som exempel hur ClearType påverkas. Alltså stillbilder från datorn i hög upplösning. Den nivån har handlat om väldigt mycket. Hur det tyser ett spel som rör sig snabbt, 144 Hz, det är en väldigt, väldigt öppen fråga. Och förmodligen, skulle jag om jag får gissa själv, så är det inte så himla bra att stryka bort väldigt mycket bildinformation när det rör sig väldigt snabbt. Och framförallt tror jag att du som spelare som verkligen vill ha de här frekvenserna, du kommer se de felen som kanske uppstår när man verkligen måste ta bort information ur bilden. Det man också ska tänka på, DC är ju ytterligare någonting som måste in någonstans och som förmodligen kräver latens. Den är låg latens. Men låg latens i de här sammanhangen kan innebära att den kanske gör allt inom en frame vid 60 Hz eller liknande, det vill säga 16 millisekunder. Och jag tror att som Nvidia vill få det att funka med belysningen och få det att funka med G-Sync, då pratar vi om millisekundprecision som minsta krav. Och då har ytterligare någon form av lager av bearbetning i detta. Det är inte säkert att man har lyckats lösa eller kommer att lyckas lösa det. Det är inte säkert att DC är en lösning på problemet. Den andra lösningen då som dyker upp och som också har jag sett förut är det som jag har lite exempel på här. Det är från en Dell-skärm med 5K. Nu klarar ju DisplayPort 5K. Det är bara att det inte funnits några kretsuppsättningar som klarar den hastigheten. Därför man löser tidigare med dubbla DisplayPort. Och den här Dell-skärmen var ganska bra, men den var också ganska mycket problematisk. För händer att det blev fel så kom de här de kunde komma ur synk, för att den driver i princip halva panelen för sig, de här varsin kontakt. Och de kunde komma ur synk och det kunde sluta med att det blev en ganska konstig bild. Och när det blev fel på något sätt så händer också att skärmen satt igång och flimra. Det var mycket märklighet med den lösningen och det var inte en robust lösning. Och lägger då på det igen med att okay, vi ska ha G-Sync och få funka över två stycken anslutningar. Vi ska ha styra den här bakgrundsbelysningen och det måste ske med den här superprecisionen. Det måste ske synkront. Kanske går att lösa tekniskt. Kanske inte går att lösa tekniskt. Kanske är för mycket för vad som går att klämma in över de här kretskorten. Förmodligen så har man inte lyckats lösa det på något vettigt sätt. Man måste vänta in en ny standard. Och att köra dessutom med dubbla DisplayPort innebär också att du utesluter ju alla som sitter på en gaming-laptop till exempel. Att det nu kommer då en framuppdatering som faktiskt ska åtgärda de här problemen som vi faktiskt har noterat innebär också att vi inte riktigt ännu kan sätta oss ner och sammanfatta hur bra är skärmen. Men jag kan fortsätta hinta en hel del om det som jag faktiskt har hunnit titta på lite mer. Och kanske viktigast är att latenser, sådana saker för spel och den biten, att latenserna ligger på ungefär 10 millisekunder. Det är någonstans på gränsen för vad man kan göra med en kamera och en klocka på en skärm och jämföra. Latensen över HDMI är lite högre, den var lite oväntat högre, den är faktiskt runt 22 millisekunder då, i mitten av skärmen. Och då med en Leo Bodnar input lag tester. Och den testar man också, man kan kolla hur den är på ovan, mitten och under. Och vi testar givetvis att köra då 120 Hz via HDMI. Och här kommer ironin igen att när vi försökte med ett Nvidia-kort köra 120 Hz över 1080p då, över HDMI, så blev det svart. Alltså det blev svart, datorn hängde sig. Testade också med AMD-kort. Det funkade faktiskt. Annars funkar 4K 60 Hz via HDMI precis som väntat. Eftersläppsnivåerna. Ungefär vi kan vänta oss av en IPS-panel. Det är inte superskarpt i rörelser. Och vi ser också att 144 Hz faktiskt är lite skarpare än 120 och definitivt skarpare än 98 Hz. Och som vi ser på bilden här så är det då lite mörkare på just 144 Hz. Och det är alltså den här buggen som pratar om att när vi kör USB-signal som bara är möjligt via 144 Hz så blir bilden mörkare. Och föruppdateringen kommer ju då förhoppningsvis fixa det här. Det har varit ett långt test, det har varit en lång resa, det har varit mycket nytt att upptäcka, väldigt mycket nytt att förklara. Men vi har någonstans nu också ett litet slut på resan där vi faktiskt kan sätta oss ner och säga vad tycker vi om den här skärmen. Vi måste då vänta in den firmware-uppdatering som fixar det största, enskilt största problemet med skärmen. Det som hindrar oss från att köra 144 Hz och det som hindrar oss från att få HDR och köra mer än 98 Hz till exempel. Den lösningen, när den kommer, ska vi titta på den direkt. Men den kan så dröja rätt många veckor. Ni som har följt den här har ju sett att det är mycket med den skärmen som faktiskt är fantastiskt bra. Och så finns det också mycket kring diskussioner kring det här med
vad är det saker och ting kostar, vad kan man kräva av en skärm och sånt. Och vi kanske också följer upp lite mer med det. För det är mycket nu som är nytt och man kanske inte riktigt har eller kan tänka sig eller förstå varför kostar det så mycket att göra en sån här skärm. Hur som helst, jag har babblat snart en sommar om den här skärmen. Vi har en tillgång där vi återkommer, sammanfattar alltihopa, dubbelkollar den här firmware-uppdateringen. Och sen kommer vi förmodligen också ha jättemycket sidodiskussioner kring det här med skärmteknik. Men det har varit en riktigt bra och intressant lärorik resa. Fortsätt komma med förslag, idéer, frågor, frågeställningar. Jag kanske blir lite trögare på att svara under semestern, men jag försöker så gott det går. Tack för mig. Det finns inga högtalare i den här skärmen. Det är ganska skönt. Hmm.